Jag vill köra Debian på skrivbordet på riktigt, så för att göra det där så behöver jag ju naturligtvis en Debian-installation, men jag behöver även en grafisk miljö som gör att det kommer att fungera på det sätt som man är van vid när man sitter med en dator helt enkelt. Så för att göra det där så börjar vi med att hoppa in i våran maskin, våran hanterare av virtuella apparater. Vi har i vår hanterare en Deb-server som vi har använt många gånger nu. Den här maskinen har 512 MB minne, men framför allt den har en 4 GB stor hårddisk. En 4 GB stor hårddisk är bra till mycket, men om vi ska använda en grafisk miljö så räcker det där inte på långa vägar eller korta vägar. Vi behöver göra oss en ny virtuell maskin, och den här nya virtuella maskinen ska få lite mera hårddisk och sådär. Vi börjar med att trycka på new-knappen. Vi kan kalla den här maskinen för DebGUI för att den ska ha ett grafiskt gränssnitt. Vi vill placera den bland våra andra virtuella maskiner. Det är av typen Linux. Vi kan ha en 32-bitars version av Linux. Det kommer att gå jättebra. Trycker på Next. Cannot create a machine folder DebGUI in the parent directory. Okej. Då lägger vi den någon annanstans. DebGUI fanns redan. Jag får döpa min maskin till DebGUI igen. Det behöver du inte göra såvida inte du redan har maskin som heter just DebGUI. Jag döper ofta mina virtuella maskiner till just DebGUI om det är så att de har ett grafiskt gränssnitt. Om det funkar för dig att skriva DebGUI så är det jättebra. Men vi tar Debian XFCE. Då får vi ett ännu bättre namn på det. DebXFCE, och där ska vara en 32-bitars. Jag läser igenom ordentligt vad det står för jag trycker på next-flaggan, för blir det fel här så kan det bli knepigt slutligen. DebXFCE får den heta och placeras bland mina andra virtuella maskiner. Linux och 32-bitar, strålande. Trycker på next. Hur mycket minne ska den ha? Ja, vi kan väl använda oss av 1 GB minne. Det borde räcka ganska bra. Kan kasta upp till 2 GB minne också förresten. Jag har så pass mycket intern minne i datorn att det fungerar. Om du inte har det så tycker jag att du ska köra med 1024 MB. Det fungerar också bra. Next. Skapa en virtuell hårddisk nu, och VDI blir en bra typ. Dynamisk storlek. Hur mycket hårddisk då? Ja, jag tycker att vi tar 16 GB i våran virtuella nya hårddisk. Har du lagringsutrymmet 16 GB, vilket du troligen har, så tar vi det. Om du inte har 16 GB så funkar det med 8 också, men jag skulle nog inte haft mindre. Create. Sådär, och startar igång vår maskin. Första som händer är att den frågar efter någon hårddisk att starta på. Jag har en. Den heter... Var har vi den? Nej. Får skapa mig en ny igen. Trycker på Add och välja min installationsskiva. Debian-installationsskivan behövs ju, så har du kastat din version så får du ladda ner den igen. Nettinstallen vill vi ha. Trycker på Choose och Start. Jag vill använda mig av textbaserad install som vanligt. Tar förresten, jag tänker på det, och går in under settings för min maskin och sizar upp det hela så vi ser bättre. På det här sättet. Jag använder engelska. Jag befinner mig i Other. Other är Europe. Och landet är Sweden. En US blir bra. Keymappen jag vill använda är svenskt tangentbord. Jag har förklarat det här lite tydligare i tidigare filmer. Så nu gör vi det bara för att det ska gå undan.
Postnate på den här maskinen får väl bli detsamma. Debguy exempelvis. Domännamnet är tomt. Root password. Ja, här skriver vi väl, vi kan väl ta samma. Superhemligt. Och superhemligt igen. Jag tror jag skrev fel, vi kollar. Nej, jag skrev inte fil. Jag använde tabben för att komma dit. En vanlig user. Christian Olsson. Användarnamnet som alltid. Krille. Och password för den där. Hemligt. Och hemligt. Hur vill jag använda? Jajamensan, jag vill ha guided use entire disk. Den här gången också. Där är min hårddisk som jag vill använda mig av. Alla filer på samma partition. Det där blir jättebra. Strålande ser det ut. Jag har en rotmap med 16 GB minne på. Och jag har en 1 GB swap-utrymme. Så finish det där. Right changes to disk. Högerpilen eller vänsterpilen för att ta mig till yes. Så där, då var basinsystemet installerat. Jag har inga andra media så no. Vilken mirror vill jag använda? Jag bor i Sweden och mirror är som vanligt debian.org. Ingen HTTP-proxy-information heller. Så nu håller den på och konfigurerar Advanced Package Tool i bakgrunden. Vill vi vara med i Popularity Contest nu? Nej, det vill vi inte. Sådär, vad vill jag ha då för grafisk miljö? Jag tar bort bocken för Gnome och använder Spacebar för att sätta bocken istället för XFCE som är den grafiska miljö som jag vill använda mig av. Så en tab ner till Continue och det ser bra ut, så Continue. Som vi ser så är det ohyggligt många filer som ska laddas hem och installeras. Även om det går skapligt fort så är det fortfarande mycket filer som ska laddas hem. Boothanteraren Grub 2 laddas in och den vill vi installera på vår primära hårddisk. Enter. Och det är på hårddisken DevSTA som vi vill installera vår grub. Så vi markerar den och enter. Kör den skriptet som lägger till boothanteraren på hårddisken som vi skapade nyss. Sådär, installationen är färdig och dags att starta om datorn. Alla processer avslutas och det hela startas om. Så här ser numera startskärmen ut. Vi startar igång Debian i vanlig ordning. Nu får vi upp en massa andra meddelanden om vad som faktiskt sker bakom ytan under bootprocessen. Så där, vi har fått upp vår grafiska miljö. Vi tar väl och loggar in där. Krille och hemligt var mina uppgifter. Det tar lite längre tid första gången man gör det här, men alldeles strax är det här färdigt. Största tiden går ju ändå ut på att vi just väntar. Och där är det färdigt. Och här har vi nu skrivbordsmiljön XFCE. Jag kan trycka på Applications för att till exempel starta en terminal-emulator. Bara för att vi inte ska komma för långt ifrån kursen. Jag kan se hur mycket hårddiskutrymme som har använts genom att skriva df-h. Och jag ser att på min rothårddisk så har vi använt 3,3 GB med data. Totalt sett så har jag 11 GB ledigt. Hela disken var på 15 och 11 GB ledigt. På dessa 3,3 GB har vi installerat en full fungerande grafisk miljö. Faktum är att jag har till och med Office-sviten LibreOffice installerad. Det finns ingen anledning att jag egentligen använder något annat operativsystem såvida man inte har lust med det helt enkelt. I den här så har vi då installerat den grafiska miljön och i den här grafiska miljön så kan jag göra allt som jag hade hoppats på att kunna i en grafisk miljö.
Tack för mig.